Jag heter Patrik Ungsäter och är polismästare i Södertälje. Jag har ett uppdrag som vi alla har inom polisen att skapa trygghet och minska brottsligheten. Det som är viktigt för oss, tycker jag, det är att minska det som man kan kalla för vardagsbrottsligheten. Det vill säga inbrott, stölder, tillgrepp, skadegörelser. Sånt som har betydelse för alla invånare i Södertälje. Det är viktigt att som poliser i alla lägen vara så synliga som möjligt. Och inte bara synliga utan också tillgängliga. Ja, jag har ett ungdomsråd med 15 ungdomar mellan 13 och 18 år. Och vi ses 4-5 gånger per år. Ungdomsrådet är ungdomar som bor i Södertälje i olika områden. Som går i olika skolor och som har olika bakgrund. Där får vi konkret direkt feedback på hur vi jobbar på stan och hur vi bemöter både ungdomar och andra medborgare.